Hej allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. En ny promenadvideo. I denna videon ska jag promenera hem. Och det är glashalt. Som såg så halt jag nästan. För det här var glashalt. Var försiktig nu när ni går på vägen. Jag tror jag ska förvarna i nästa video att det är glashalt ni ser på vägen. Det är lite is och det är det också. Så är det. Så ta det försiktigt när ni ska upp på vägarna. För det är riktigt glashalt. Åh jävlar! Alltså gud, jag gled igen. Oj, oj, oj. Vilket glashalmark. Alltså ta det försiktigt om ni ska ut och cykla. Och spring ska ni göra i gräset då. Om ni ska sätta bussen, spring i gräset. Inte på vägen, då kommer ni halka. Så nästa video ska jag förvarna er om en sak. Det är inget allvarligt så, det är bara för det här med is kommer jag förvarna i nästa video eller någonting. Ni kommer förstå. Yes, det ska jag förvarna om i nästa video. Jag kom på det precis att jag får förvarna om det. För det ska bli mycket kallare till nu till helgen. Alltså imorgon. Nej, det är fredag. Ja, men det här gör jag nu precis där med lite på torsdag. Yes, nu tycker jag julgranen ska tas ner. Och nu tycker jag julen är slut. Yes. Ta lite försiktigt. Kommer det bil? Yes, vi ska skynda oss. Men ta det försiktigt när ni ska ut på vägen eller vad ni gör. Så att ni inte ramlar. Ja, det är lite snö på marken. Det är för fan lite snö video. Men ta det försiktigt när ni ska ut. Så att ni inte halkar. Och ja, det var bara det. Nu ska jag promenera hem. Så ser det ut. Yes. Då får jag tacka för ni som tittar på denna video. Gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på ringklon. Dela så missar ni alla när jag säger. Nästa video ska bli en vanlig video. Men det är inte superallvarlig. Nej, ni kommer nog veta vad det är. Yes. Hejdå. Ni är bäst. Hejdå.